God afton allihopa! Det är Henrik Friman igen på Kulturföreningen Tåget. Ni kanske kommer ihåg mig från gamla klassiska hits som Inför Aladdin förra året. Jag är lite anfådd nu för jag har precis konkat på den här tunga höga aluminiumstegen. Vi ska se vad som för sig går in i stora salen på Kulturföreningen Tåget denna torsdag afton. Det är lite målade kulisser här tror jag. Jag vet inte riktigt vad de ska vara till för. Till Smaragdstaden. Lite spännande. Och, nej men här har vi två stycken unga tjejer som håller på att arbeta. God afton. God afton. Hej, vad heter du? Filippa. Hej Filippa. Vad håller du på med för något? Vi målar en grundfärg för huset som Dorothy bor i. Dorothy, okej. Det ringer en klocka. Vi går vidare här. Hej, vad heter du? Hej, Sandra heter jag. Hej Sandra. Håller du på med ungefär något liknande här som Filippa håller på med? Ja, precis samma sak. Precis samma sak, fast med en annan pensel. Så det är alltså grundfärg till huset som Dorothy ska bo i. Vågar vi anta att det handlar om trollkarlen från Oz? Ja. Ja, vad kul. Är ni med och spelar i denna pjäs också? Ja, jag är med. Okej, vad spelar ni för något? Jag är blinkare. Ska jag förklara vad det är för något? Det får du nog gärna göra. Det låter som en stjärna av något slag. Ja, det är en av de onda i den onda häxan som varit med. Okej, ska vi backa lite? Ja. Du ser inte jättefarlig ut. Eller? Okej, lite farlig. Vad är jag mer? Jag är osinvånare, en invånare i Ostad. Okej. Okay. Säger också Lilleputt. Okej, okay, vilken är roligast att göra av de här rollerna? Jag vet inte riktigt. Osinvånare tror jag. Okej. Okay. Kan du dra en replik? Här blir alla vackra i vår skönhetssal. Det är det jag ska sjunga. Strålande! Vad kul! Hur du, Sandra? Var det va? Även. Ja. Vad spelar du för någonting i den här pjäsen? Så blinkade då. Och du ser inte heller jättefarlig ut skulle jag inte påstå. Men kanske du gör med lite kostym och smink på det kanske. Mm. Har du samma replik att dra om du får välja? Det vi säger som blinkade är jo. Ja, det låter farligt, det gör det faktiskt. Vi ses snart igen. Håll tummarna. Eller något. Hej då.